Banane. Ja, Spritze. Hej och välkomna till golfskolan. Idag ska vi öva lite puttning. Det är många människor där ute som spelar golf som har väldigt, väldigt lätt att bli nervösa när de puttar. Speciellt på korta puttar som man räknar med att sätta. Och då har jag tagit fram en övning här som är väldigt effektiv för att träna bort det. Som ni ser har jag placerat bollar då runt hålet, ungefär en meter ifrån. Och det jag ska göra nu är att jag ska sätta alla bollar. Jag får bara ett försök på varje. Missar jag en, då måste jag börja om. När jag har klarat det, då flyttar jag ut bollarna ett par meter. Så jag fortsätter så. Missar jag, så får jag börja om. Så vi får se här. Det är ingen idé att bli nervös nu. Om jag missar måste jag börja om, det är bara jobbigt. Satt jag. Och där missar jag. Då får jag börja om. Flytta tillbaka bollen. Och så här. Sen kör man bara på liksom. Och det är en väldigt bra övning.